Lektion 1. Dairy Delight. När jag går och handlar mat ser jag alltid till att kolla in mejeriavdelningen. Det är där du kan hitta så många läckra saker som ost och smör, eller hur? Ja. Och yoghurt är en annan stapelvara jag alltid letar efter. Det är så mångsidigt och gott. Jag håller med. Yoghurt kan avnjutas vanlig, med frukt, eller till och med i smoothies. Dessutom finns det så många smaker att välja mellan. Det är svårt att bli uttråkad av det. Exakt. Och ost kan lyfta vilken rätt som helst, oavsett om det är en sallad eller en pasta. Det är sant. Jag älskar att prova olika sorters ost från olika regioner. Det är som ett litet kulinariskt äventyr i mataffären. Ja. Och smör är viktigt för bakning, vilket gör allt så rikt och smakrikt. Lektion 2. Baby steps. Att se bebisar lära sig gå och prata är en så fascinerande process. Tycker du inte? Det är det verkligen. Varje litet steg de tar är en stor milstolpe för dem. Och spänningen i deras ansikten när de äntligen lyckas stå upp är ovärderlig. Ja. Det är som om de har erövrat världen i det ögonblicket. Jag minns att min moster bytte bebis blöja och uppmuntrade henne att ta de första stegen. Det är en så viktig del av deras utveckling. De behöver allt stöd de kan få. Exakt. Det är otroligt att bevittna förvandlingen från att krypa till att gå. Och när de väl börjar prata öppnar det upp en helt ny värld av kommunikation. Ja, de första orden är alltid så söta och minnesvärda. Lektion 3. Läsinställningar. Du vet, jag har märkt att vissa människor föredrar att läsa en bra bok eller tidningen istället för att titta på TV. Det är intressant. Jag kan se varför. Läsning kan vara en så fridfull och berikande upplevelse. Absolut. Det är något speciellt med att gå vilse i en bra historia. Och tidningar kan hålla dig uppdaterad om aktuella händelser på ett sätt som känns mer personligt än TV. Rätt. Dessutom låter läsning dig engagera din fantasi, vilket är en underbar flykt. Ja. Det är som att gå in i en annan värld med varje sida du vänder dig om. Jag älskar hur böcker kan lära oss nya saker och vidga våra perspektiv. Exakt. Det är fascinerande hur en enkel berättelse kan väcka så många tankar och samtal. Och att diskutera det vi läser med andra kan leda till några djupa och meningsfulla utbyten. Lektion 4. Aktivt lyssnande. Jag har funderat mycket på hur viktigt det är att aktivt lyssna och förstå motpartens behov. Det är en så värdefull färdighet. Det hjälper verkligen att bygga starka relationer, eller hur? Ja. När du verkligen lyssnar visar det att du respekterar och värdesätter vad den andra personen säger. Absolut. Det skapar ett säkert utrymme för öppen kommunikation och förtroende. Och förberedelser spelar också en viktig roll för effektiv kommunikation. Säkert. Att veta vad du vill diskutera kan leda till mer produktiva samtal. Ja, och det hjälper också att förutse den andra personens bekymmer eller frågor. Det är sant.
Att vara förberedd kan få dig att känna dig mer säker i diskussionen. Och när båda parter är engagerade leder det till en mer meningsfull dialog. Lektion 5. Framtidsplaner. Jag har inte planerat min nästa resa än, men jag funderar definitivt på att åka snart. Det låter spännande. Har du några specifika resmål i åtanke? Jag överväger några platser, men jag överväger fortfarande mina alternativ. Det är ett bra tillvägagångssätt. Forskning kan hjälpa dig att hitta den perfekta platsen för ditt äventyr. Ja. Jag älskar att utforska nya platser och uppleva olika kulturer. Absolut. Det är en så givande upplevelse att ta sig ur din komfortzon. Och det är alltid kul att skapa nya minnen när man reser. Definitivt. Dessutom ger det dig något att se fram emot. Exakt. Jag kan inte vänta med att slutföra mina planer och börja min nästa resa. Lektion 6. Konstnärliga uttryck. Jag tänkte bara på hur givande det är att skapa konst. Hur är det med dig? Jag älskar akvareller. De skapar så vackra, mjuka effekter på papper. Ja. Akvareller kan producera en rad känslor genom färg och teknik. Exakt. Det är som att varje penseldrag har sin egen historia att berätta. Jag tycker att det är fascinerande hur vattnet kan förändra hur färger smälter samman. Jag också. Det är nästan magiskt att se hur oväntade resultat kan bli vackert. Och att måla kan vara terapeutiskt, vilket möjliggör uttryck och avkoppling. Absolut. Det är ett underbart sätt att varva ner och utnyttja din kreativitet. Jag älskar hur konst förenar människor och kan väcka meningsfulla samtal. Lektion 7. Helgkul. Hej där! Jag funderade på att göra något roligt i helgen. Några idéer? Det låter som en bra plan. Vad sägs om att utforska en ny vandringsled? Det är en fantastisk idé. Att vara i naturen kan vara så uppfriskande och uppfriskande. Definitivt. Dessutom är det ett bra sätt att njuta av lite träning och gott sällskap. Jag älskar att upptäcka nya vägar och njuta av den vackra naturen längs vägen. Ja. Det är alltid en fröjd att andas in frisk luft och njuta av sevärdheterna. Och om vi packar en picknick kan det bli en härlig dag ute. Det skulle vara perfekt. En picknick i naturen låter härligt. Låt oss få det att hända. Jag kan inte vänta på en helg fylld av äventyr och kul. Lektion 8. Avgifter och frukost. Jag kollade precis räkningen, och det verkar som att det finns några extra avgifter från vår vistelse som jag inte hade förväntat mig. Åh, verkligen. Vilken typ av avgifter pratar vi om här? Det verkar som om de lagt till en avgift för rumsservice och en minibar som jag trodde ingick i priset. Det är frustrerande. Nämnde du det när du checkade in? Jag trodde att de sa att frukosten var gratis. Exakt. Och nu säger de att frukost är en extra kostnad om vi inte använder en specifik kupong. Uau, det är lömskt. Vad tycker du att vi ska göra åt det?
Jag tycker att vi definitivt ska prata med receptionen innan vi checkar ut. Jag använder mitt kreditkort för att täcka allt vi inte kan lösa. Bra idé. Det är viktigt att klargöra dessa anklagelser så att vi inte blir överrumplade. Absolut. Vi förtjänar att veta exakt vad vi betalar för. Lektion 9. A-bombdebatten. Har du någonsin tänkt på hur mycket pengar som var inblandade i att utveckla atombomben? Absolut. Det var häpnadsväckande, särskilt när man tänker på resurserna som ägnats åt dess skapelse. Vissa hävdar att det var nödvändigt för att få ett slut på kriget, medan andra anser att det var ett moraliskt misslyckande. Det är en komplex fråga, eller hur? Många anser att målet motiverade medlen, medan andra inte håller med. Det är intressant hur vissa säger att viljan att använda den härrörde från en blandning av rädsla och makt. Faktum är att den maktdynamiken var avgörande vid den tiden i historien och formade internationella relationer i årtionden. Implikationerna av ett sådant vapen känns fortfarande idag. Tror du inte? Definitivt. Det är en påminnelse om ansvaret som kommer med tekniska framsteg. Det väcker frågan om etik i vetenskapliga framsteg, vilket är något vi alltid bör överväga. Lektion 10. Forma hopp. Med tålamod och ett tacksamt hjärta, hur tror du att vi kan forma hopp till något meningsfullt? Jag tror att det börjar med små handlingar som inspirerar andra och skapar en krusningseffekt av positivitet. Det är vettigt. När vi agerar med vänlighet, påverkar vi dem omkring oss att göra detsamma. Exakt. Och att behålla en positiv syn kan verkligen förändra våra dagliga upplevelser. Det handlar om att hitta glädje i de små sakerna och dela den glädjen, eller hur? Ja, och att verkligen vara tacksam för vad vi har kan förstärka vår lycka. Jag tycker att tacksamhet ofta leder till djupare kontakter med andra också. Absolut. När vi uttrycker uppskattning, vårdar vi våra relationer och bygger en stödjande gemenskap. Så, hur kan vi aktivt utöva tacksamhet varje dag? Lektion 11. Vikten av etikett. Du vet, många människor idag tror att gott uppförande inte är lika viktigt som det brukade vara. Det är sant. Men jag tror att poängen med etikett är att hjälpa människor att känna sig bekväma och respekterade. Precis. Det skapar en atmosfär där alla känner sig uppskattade och hörda. Jag undrar om folk inser att bra uppförande faktiskt kan förbättra deras sociala interaktioner. De underskattar ofta hur ett enkelt tack eller snälla kan göra stor skillnad. Och det kan hjälpa till att lindra spänningar i svåra situationer och göra konversationer trevligare. Ja. Allt handlar om att främja en känsla av gemenskap och förståelse bland oss. Bra etikett kan bryta ner barriärer och bygga broar, tror du inte? Absolut. Det är en viktig del av effektiv kommunikation i alla kulturer. Lektion 12. Turistattraktioner. Planerar du att besöka några turistattraktioner under din resa? Definitivt. Jag vill se Eiffeltornet. Det är ett så ikoniskt landmärke. Det är ett utmärkt val. Utsikten från toppen måste vara hisnande. Jag har hört att det är ännu vackrare på natten när allt är upplyst.
Ja, de blinkande ljusen skapar en magisk atmosfär. Det måste se. Vilka andra platser finns på din lista? Jag skulle gärna kolla in Louvren, speciellt för att se Mona Lisa. Åh, det är fascinerande. Konsten där är känd över hela världen. Det är otroligt hur mycket historia som finns inom dessa väggar. Lektion 13. Att fatta beslut. Jag ser fram emot vår resa. Har du funderat på vad du vill göra? Jag har några idéer, men ibland kan det vara svårt att bestämma sig. Det är sant. Vi vill få ut det mesta av vår tid tillsammans. Jag tror att det är viktigt att balansera roliga aktiviteter med lite avkoppling också. Absolut. En blandning av äventyr och stillestånd är avgörande för en perfekt tillflyktsort. Så, vad lutar du mot? Jag funderar på utomhusäventyr, kanske lite vandring eller utforska lokala marknader. Det låter spännande. Jag älskar att fördjupa mig i den lokala kulturen. Jag också. Det ger oss en chans att knyta an till platsen på ett djupare plan. Lektion 14. Frukostplaner. Vilken tid serveras frukost på hotellet? Frukost serveras från 7 am till 10 am, vilket ger oss ett bra fönster. Perfekt. Jag kan inte vänta med att prova de lokala rätterna de erbjuder. Ja, att prova det lokala köket är en av mina favoritdelar på att resa. Jag hoppas att de har färska bakverk. Jag har hört att franska bakverk är dö för. Det är det. Ingenting kan jämföras med en varm croissant på morgonen. Exakt. Det är ett härligt sätt att börja dagen. Och med en lugn frukost kan vi planera vår dag framåt. Rätt. Det sätter en positiv ton för äventyren som kommer. Lektion 15. Vinternöje. Har du någonsin byggt en snögubbe under vintern? Jag har. Det är en sådan glädjefylld aktivitet, speciellt med vänner. Jag bygger ibland ett snöfort också. Det tillför ännu en nivå av nöje till snön. Det låter fantastiskt. En snöbollskamp är alltid en explosion efteråt. Precis. Vi brukade ha episka snöbollsstrider. Det är några av mina favoritvinterminnen. Det är otroligt hur snö kan förvandla en vanlig dag till ett äventyr. Och det är ett bra sätt att njuta av utomhus och hålla sig aktiv under de kalla månaderna. Ja, vintern har sin charm, speciellt med alla roliga aktiviteter vi kan göra. Lektion 16. Framgångsrika resor. Jag skulle säga att det var en lyckad resa trots de mindre utmaningar vi stod inför. Eller hur? Absolut. Dessa utmaningar skapar ofta de bästa berättelserna senare. Exakt. Det handlar om hur vi hanterar dem som räknas. Den lär oss motståndskraft och anpassningsförmåga, vilket är värdefulla livskunskaper. Och varje upplevelse bidrar till vår resa. Eller hur? Ja, det formar oss på sätt som vi kanske inte ens inser just nu. Jag älskar att se tillbaka och reflektera över vad vi lärt oss från dessa ögonblick. Jag också. Det gör minnena ännu mer speciella.
Så vad blir vårt nästa äventyr? Lektion 17. Historiska städer. Visste du att denna stad grundades under 1600-talet av nybyggare från Nederländerna? Verkligen. Det är fascinerande. Jag älskar att lära mig om historien bakom platser vi besöker. Ja, de tidiga nybyggarna döpte sin stad till New Amsterdam, som så småningom blev New York. Det är fantastiskt hur namn och platser utvecklas över tiden. Det får dig att uppskatta deras historia ännu mer. Absolut. När du går igenom de gamla gatorna kan du nästan känna historierna från det förflutna. Jag kan tänka mig. Tror du att någon av de ursprungliga byggnaderna finns kvar idag? Ja, några av dem har bevarats som historiska platser, och de erbjuder turer som lyfter fram deras betydelse. Det låter otroligt. Jag skulle älska att se hur människor levde då och hur deras vardag såg ut. Säkert. Det är intressant att tänka på hur annorlunda livet var jämfört med idag. Lektion 18. Historiska lojaliteter. Visste du att akadierna en gång krävdes att svära en ed om trohet till kung George av England? Verkligen. Det är ganska intressant. Jag undrar vad som motiverade dem att göra det under en så tumultartad tid. Det var en komplex situation, särskilt eftersom många akadier ursprungligen var franska nybyggare. Det är vettigt. De måste ha känt sig fångade mellan två mäktiga nationer, vilket skulle ha varit utmanande. Exakt. Philips kunde förhandla om detta 1729 och säkrade den fransktalande befolkningens lojalitet. Det är fascinerande hur sådana beslut formade framtiden för dessa samhällen. Hur tror du att de kände för det? Jag föreställer mig att det fanns en blandning av rädsla och hopp, eftersom de ville säkerställa sin överlevnad i ett föränderligt politiskt landskap. Det är sant. Deras lojalitet måste ha testats över tid, särskilt med de skiftande lojaliteterna i regionen. Ja, och det är anmärkningsvärt hur historien ofta tvingar människor att göra svåra val för sin familjs skull. Lektion 19. Bakning bliss. Har du testat att baka bröd hemma? Ja, det har jag. Och jag måste säga, det är något otroligt tillfredsställande med att göra hembakat bröd från grunden. Jag håller helt med. Doften av färskt bröd som fyller köket är något som inte går att slå. Exakt. Det är som en varm kram om dina sinnen. Vilken typ av bröd tycker du bäst om att göra? Jag älskar verkligen att göra surdeg. Den långa jäsningsprocessen ger den en så unik smak. Surdeg är fantastiskt. Jag brukar gå på ett klassiskt vitt bröd. Det är enkelt, men ändå så tröstande. Har du någonsin testat att lägga till örter eller vitlök i ditt bröd? Det höjer smaken så mycket. Åh ja. Jag gjorde en gång rosmarin och vitlöksbröd, och det var en hit på middagsfesten jag stod värd för. Det låter läckert. Skulle ni vilja baka tillsammans någon gång? Lektion 20. Bilvalet. Jag kollade precis vårt lager, och det ser ut som att vi har några bilar kvar. Vilken storlek och typ skulle du vilja tänka på? Jag behöver verkligen en liten bil som är lätt att manövrera, särskilt i staden. Något kompakt skulle vara perfekt.
Det låter bra. Vi har ett par kompakta modeller tillgängliga. Föredrar du en halvkombi eller sedan? Jag tror att en halvkombi skulle vara bekvämare för parkering, plus att det är lättare att lasta matvaror och annat. Absolut. Hatchbacks är ganska mångsidiga. Vill du ta en titt på funktionerna som den erbjuder, som bränsleeffektivitet och tekniska alternativ? Ja, jag skulle gärna vilja veta mer om bränsleeffektiviteten. Det är en viktig faktor för mig. Denna modell får runt 35 miles per gallon, vilket är ganska imponerande för stadskörning. Tror du att det skulle fungera för dina behov? Definitivt. Det skulle spara mig en hel del på bensin. Hur är det med säkerhetsfunktionerna? Den kommer med avancerade säkerhetsfunktioner, inklusive körfältsassistans och automatisk nödbromsning. De kan vara riktigt hjälpsamma. Lektion 21. Riskfyllda affärer. Jag har funderat mycket på de potentiella riskerna vi står inför i vårt projekt. Det är avgörande att vi analyserar var och en noggrant för att undvika överraskningar på vägen. Absolut. Riskhantering är avgörande. Om vi inte identifierar dessa risker tidigt kan vi hamna i betydande bakslag. Okej, och vissa risker kan tyckas vara små i början, men de kan eskalera till stora problem om vi inte är förberedda. Exakt. Om vi till exempel bortser från finansiella risker kan det äventyra hela vår budget. Och hur är det med operativa risker? De kan smyga sig på oss om vi inte har en solid plan på plats. Ja, det är viktigt att ha beredskapsplaner. Det är som att ha ett skyddsnät för att fånga oss om något går fel. På tal om det, har du tänkt på hur vi effektivt kan kommunicera dessa risker till teamet? Jag har. Vi bör hålla ett möte där vi kan diskutera våra resultat och samla in synpunkter från alla inblandade. Det är en bra idé. Genom att få allas perspektiv kan vi förfina vårt förhållningssätt och göra det starkare. Lektion 22. Amsterdam Adventures. Jag är verkligen exalterad över det potentiella uppehållet i Amsterdam. Det låter som ett roligt tillfälle att utforska staden. Jag håller helt med. Hur lång tid har vi under uppehållet? Jag tror att det är ungefär 6 timmar, vilket borde ge oss tillräckligt med tid för att se några sevärdheter. Det är perfekt. Jag har hört att kanalerna är vackra och vi kan till och med ta några lokala snacks medan vi är där. På tal om snacks, hur mycket kostar biljetten för hela den här resan? Jag tror att det är runt $1000, men med uppehållet kan det vara värt vartenda öre. Absolut. Att utforska Amsterdam skulle vara en unik upplevelse, särskilt med sin pulserande kultur och historia. Dessutom kan vi njuta av ett litet äventyr innan vi når vår slutdestination. Det är som 2 resor igen. Jag är helt för att maximera våra reseupplevelser. Lektion 23. Movie-melankoli. Ibland tittar jag på sorgliga filmer som verkligen får mig att gråta. Det kan vara ganska renande, tycker du inte? Jag förstår det, men jag gillar personligen inte att vara ledsen. Det är svårt för mig att skaka av mig dessa känslor efteråt. Det är en rättvis poäng. Det är intressant hur olika människor reagerar på filmer. Vissa finner glädje i sorgen, medan andra föredrar lättare berättelser.
Exakt. Jag dras ofta till komedier eller feelgood-filmer eftersom de lyfter mitt humör och får mig att le. Jag förstår det. Men tycker du att det är viktigt att uppleva en rad känslor genom filmer? Definitivt. Det hjälper oss att få kontakt med våra egna känslor, men jag föredrar fortfarande att hålla saker uppe när jag kan. Jag respekterar det. Allt handlar om personliga preferenser och vad som resonerar med oss. Säkert. Om jag ska investera tid i en film vill jag må bra efteråt, inte tyngas av sorg. Det är helt vettigt. Trots allt är filmer menade att underhålla oss och låta oss fly verkligheten för en liten stund. Lektion 24. Stadsutforskningar. Jag har funderat på vår kommande resa, och att utforska staden låter som en fantastisk plan. Jag är så med på det. Vilka specifika platser har du i åtanke? Ja, jag skulle älska att kolla in de lokala marknaderna och se vilken unik mat de har att erbjuda. Det låter fantastiskt. Jag tycker alltid om att smaka på lokala delikatesser när jag reser. Jag också. Det är ett av de bästa sätten att fördjupa oss i kulturen. Absolut. Dessutom kan vi ta massor av bilder för att minnas vårt äventyr. Ja. Att fånga dessa ögonblick kommer att vara så speciellt. Tycker du att vi ska planera en resplan? Kanske bara en grov uppfattning om vad vi vill se. Det kommer att ge oss lite flexibilitet att utforska spontant. Det är en bra balans. Jag gillar tanken på att ha lite struktur, men ändå lämna utrymme för överraskningar. Lektion 25. Kulinariska resor. Har du någonsin testat att laga internationella recept hemma? Det kan vara en så rolig upplevelse. Ja, det har jag. Det är som att ta in en liten bit av världen i mitt kök. Hur är det med dig? Jag älskar det. Nyligen försökte jag göra thailändsk curry, och det blev förvånansvärt bra. Det låter läckert. Jag har alltid velat prova på att göra hemlagad sushi. Sushi är ett utmärkt val. Det ser utmanande ut, men givande när du väl får det rätt. Exakt. Dessutom är det en rolig aktivitet att göra med vänner. Vi skulle kunna vara värd för en sushikväll. Det skulle vara häftigt. Vi kunde lära oss tillsammans och njuta av våra skapelser efteråt. Säkert. Det är ett bra sätt att knyta an till och dela kulturella upplevelser genom mat. Jag älskar hur matlagning kan koppla oss till olika kulturer. Det gör måltiden ännu mer speciell. Lektion 26. Recensionsjakt. När jag planerar en resa läser jag alltid recensioner för att hitta de bästa erbjudandena. Det hjälper verkligen att begränsa mina alternativ. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag gör detsamma, speciellt när det kommer till boende och restauranger. Exakt. Jag vill vara säker på att jag gör rätt val innan jag spenderar mina pengar. Dessutom kan lokala insikter göra en enorm skillnad i vår upplevelse. Säkert. Och jag ska också titta på några lokala attraktioner som har bra recensioner. Ja. Det handlar om att maximera vår tid och få ut det mesta av vårt besök.
Jag älskar att upptäcka dolda pärlor som inte finns i de typiska turistguiderna. Jag också. Det gör att resan känns mer autentisk och minnesvärd. Absolut. Låt oss göra en lista över ställen vi vill kolla in baserat på recensionerna. Lektion 27. Trädgårdsmål. Jag har funderat på att starta en trädgård på min trädgård, men jag är inte säker på hur stor den ska vara. Det kan vara överväldigande att bestämma sig, men att börja smått kan vara det bästa sättet. Jag håller med. Kanske bara några växter för att få kläm på det innan man expanderar. Exakt. Det är mer hanterbart och det låter oss lära oss allt eftersom. Vilka typer av växter tycker du att vi ska börja med? Jag skulle föreslå örter. De är lätta att odla och kan användas i matlagning. Bra idé. Dessutom ger färska örter så mycket smak till rätter. Absolut. Och vi kan till och med prova lite grönsaker senare. Det låter som ett roligt projekt. Jag kan redan föreställa mig en vacker liten trädgård. Lektion 28. Affärsresa spänning. Ja, jag kommer att resa till Paris nästa månad för en affärskonferens. Och jag är ganska exalterad över det. Det låter fantastiskt. Paris är en så livlig stad med så mycket att erbjuda. Jag vet. Jag ser fram emot konferensen, men jag hoppas också kunna utforska staden lite. Det borde du definitivt. Vilka sevärdheter är du mest intresserad av att se? Jag skulle älska att besöka Eiffeltornet och kanske promenera längs floden Seine. Båda är fantastiska val. Utsikten från Eiffeltornet är hisnande. Och Seine är perfekt för en avkopplande promenad efter en hektisk dag på konferensen. Exakt. Du kan njuta av atmosfären och njuta av lokala rätter. Ja. Jag kommer definitivt att ta mig tid till det. Några rekommendationer på rätter du måste prova. Lektion 29. Internationellt kök. Jag ska ha det i åtanke. Vilka andra internationella rätter rekommenderar du att testa när du reser? Det finns så många. Du bör definitivt prova äkta italiensk pasta. Det är en game changer. Det låter läckert. Jag har hört att hemlagad pasta är en helt annan upplevelse. Absolut. Och glöm inte indisk curry. Smakerna är otroliga. Jag älskar curryrätter. De är så rika och tröstande. Hur är det med desserter? Du måste prova franska macarons. De är lätta och fyllda med smak. Jag har alltid velat smaka en. Det verkar vara en sådan härlig behandling. Tro mig, de är värda det. Varje region har sina egna specialiteter att utforska. Jag blir upphetsad bara jag tänker på all läcker mat som väntar på mig. Lektion 30. Work-life harmony. Jag har funderat mycket på vad som gör ett jobb verkligen tillfredsställande, och jag tror att det handlar om att hitta den perfekta balansen mellan arbete och privatliv. Absolut. Och jag tror att tillväxtmöjligheter spelar en viktig roll i den ekvationen också. Håller du inte med? Ja, när ett jobb ger möjlighet till personlig utveckling samtidigt som jag säkerställer att jag har tid för mig själv, känns det givande.
Det är som att hitta en roll som inte bara utmanar dig utan också respekterar din tid utanför jobbet. Exakt. Jag har sett människor frodas i miljöer där de kan växa utan att offra sina personliga liv. Och det är uppfriskande att se företag som prioriterar anställdas välbefinnande tillsammans med karriäravancemang. Rätt. Det gör en enorm skillnad när du känner dig värderad som en hel person, inte bara en anställd. Det handlar om att skapa en arbetskultur som främjar både professionell och personlig utveckling. Totalt. Den balansen är avgörande för långsiktig arbetstillfredsställelse och allmän lycka.